från början igen. Ja. Kliva in spik, kan du det? Med nöd och näppe. Ja. Och de inte är för långa. Men du har gjort en ny platta i alla fall. Ja. Vad är detta för någonting? Det är ungefär så det här, en rotgryta. En rotgryta? På skånska då? Ja, rotblues heter plattan. Och det är gamla bluesklassiker som jag har sjungit i 30 år. Men har du översatt det till skånska? Ja. Just det, för att sluta gömma mig. The week Peps came to Chicago. Den veke Peps kom till Chicago. Jag måste fråga dig. Jag vet inte hur gammal du är här, 25 kanske. När det kommer en yngling från Körnarp i Skåne och åker till Chicago och ska spela in en bluesplatta med de ärade gamla bluesgubbarna. Var de inte skeptiska när du kom? Jo, det var de. De var skeptiska. Eller rättare sagt, det var så, en del var jävligt skeptiska. En del var skitförbannade för att man överhuvudtaget rörde vid deras musik. Deras musik, ja. Och en del var ytterst underdåniga och servila och ville göra allt för en. Alltså. När du bräker loss riktigt på skånska, fattar Skogis vad du sjunger om? Nu för tiden så tror jag han gör det alltså. För att jag har tränat honom nu i 25 år. Det går att få en stockholmare att begripa. Ja, man är envis. Ni måste ha blivit rätt goda vänner genom åren. Det är min bästa vän. Det är det. Det är härligt att höra. Alltså. Då är det kul att gå till jobbet. Ja, visst. Det är det enda som är kul. Kör inte så mycket på den. Den här låten som du gör videon nu, Got My Mojo Working. Det har varit mycket snack om vad mojo är. Vad fick du det till? Samma som en trollmoj.